sitter och sover här då? Jo, vår lilla Fredrik. Han har somnat i bilen. Nu sitter han och skriker. Fredrik, vi är framme på landet. Ska du vakna? Nej. Tvättar du? Nej. Nej. Vad gör du? Skulle pumpa. Är det bra? Jag filmar Fredrik. Kan inte filma Fredrik? Vad är han då? Är han borta? Fredrik, ramlar du i vattnet? Ja. Och det är jobbigt? Ja, jag ramlar i klampa. Ja. Jag kan inte.